Det är faktiskt SM i professionell matlagning. Så vinner man det, då är man ju Sverigemästare. Det är ju en ära i att få bli årets kock. Det är ju vedertaget i branschen. Det gäller verkligen att satsa allt. Att både våga vinna och att våga förlora. Gör man det lite halvhjärtat, då kommer man aldrig vinna tävlingen. I år kommer det nog bli en riktigt vass vinnare. Så kommer det vara den absolut bästa kocken. Att sitta med i årets kockjuryn är alltid lika spännande. Jag tycker det är faktiskt en av höjdpunkterna varje år. Vi ska ha fram 32 stycken och de går då vidare till kvalet. Det viktigaste är ju att vi får fram de som är de bästa matlagarna, för det är ju ändå SM i professionell matlagning. När man gör en bedömning av ett recept som skickas in med en bild så är ju självklart bilden är väldigt viktig. Ett recept ska vara enkelt att läsa, det ska inte vara för krångligt. I år så känns det som att det är många som liksom utgått från den rådande trenden i restaurang-Sverige. Det går mot en mer grön, lite lättare matlagning rent generellt. Det är granskott, det är bark, det är egenskördat, egenplockat, eget skjutet. Jag tror att man ska försöka laga den mat man själv gillar och göra det med hjärtat och göra det jäkligt bra istället för att bara tänka på att man ska uppfinna någonting nytt. Ska vi se vilka som lyckas göra sina rätter sen i upplagningen. Ja, det är några som sticker ut. Bild 32. Det är första gången en årets kock skickar in igen. Det är Peter J. Skogström. Det är modigt. Jag var fasen. Man kan väl utmana etablissemanget och ställa upp och visa att är man 46 år gammal, äldst av allihopa här idag, så kan man ju ändå visa att man kan vara kvar i branschen vid den här åldern. Och nu kommer nästa skräll igen då. Marie Skogström. Men det är superkul att utmana sig själv och samtidigt utmana Peter. Vi tävlar inte mot varandra, vi tävlar med varandra. Ja. Peter Skogström och Marie Skogström, det är ju ett härligt par som är väldigt, väldigt duktiga matlagare, båda två. Och båda två är bevisligen galna tävlingskockar då. Årets startfält är väldigt spännande att se. Vi har med folk som har tävlat i landslag, tävlat i tävlingen innan, vunnit till och med. Så det är väldigt bredd, både åldersmässigt, kunskapsmässigt och erfarenhetsmässigt då. I år kommer vi testa de tävlande i teori. Det är en sak som glöms bort lite grann, varför vissa saker fungerar som de gör med varandra och varför blir det så när man lagar mat. Jag tycker det är en väldigt viktig del. Det var rätt många frågor som liksom man inte reflekterar i varje dag liksom, som man ska kunna egentligen, men man tänker inte på det riktigt. Man är inte så van vid att sitta och skriva på det sättet heller, eller så här, göra teoretiska delar, så det är lite klurigt. Råvarukännedomen, som också är ett intressant moment, det innebär att de tävlande kommer in i ett rum. Det är 5 grupper, det är 5 råvaror i varje grupp. Och då ska man skriva upp givetvis vad det är för råvaror. En riktigt sån käftsmäll när man kommer in och så ligger det 5 plattfiskar. Några kan man ju spika direkt, men där tror jag det är många som kanske går bort sig. Kort information nu. Vi tar in er i köket, ger den korta informationen. Sen in i köket, där står er vagn. Era råvaror, så kör ni igång. 70 minuter om det går. Det är lite det som ska vara vår styrka i juryn, att vi kan plocka ut de bästa givetvis. Receptet måste överensstämma med det man presenterar och bilden måste vara identisk. Jag förväntar mig vällagad och bra mat. Det ska vara hög kvalitet på det måste det vara helt enkelt. Det är alltid ett adrenalinpåslag när man går in i köket. När det är matlagningstävling så handlar det hela tiden om vems dag det är. Jag har mina 59 också, va? Det är ju alltid risken att man blir lite väl övertaggad och missar grejer. Man är för på. Den som gör minst fel och är i tid. För mig så är alltid smaken det viktigaste när man bedömer mat. Man ska laga mat liksom, som man känner sig bekväm. Det blir bäst. Sen är det skitsamma om det är häftigt eller inte, tycker jag. Ja, men jag köper det du säger, men det är synd faktiskt. Man brukar se i tävlingar att man gör rätter som jag tror att man tror att juryn vill se och inte det som man själv vill visa upp. Jag tycker det är kul att se bilder och recept, men det är när man väl smakar det då man ser kocken.
Det känns superskönt att vara färdig för dagen. Jag har gjort vad jag kunnat och jag var nöjd med min rätt. Det är många duktiga så att chansen att gå vidare idag är väl, jag vet inte. Jag känner mig ändå nöjd med min prestation så att det är väl det jag kan gå på. Först och främst ska man ta sig vidare till nästa steg imorgon och sen kommer till final, då går vi för guld. Det är inget snack om det liksom. Ja, det har varit mycket härlig mat. Och då räknas ju alla som har gått vidare till imorgon utan någon rangordning eller placering.